Det är ganska tidig morgon på mitt hostel, så var det ingen annan som hade vaknat när jag gick upp. Fast nu är klockan 9:30, så det är faktiskt inte jättetidigt. Jag är i Albany på Mount Clarence, en liten höjd som finns här. Ja, man kan ha det ganska bra så här tidigt på morgonen, i alla fall tycker jag det. Långt där borta så ser man vindkraftverken. Och så alla öarna som poppar upp ur havet som, ja, jag vet inte. Det ser i alla fall ganska mycket.